Ja, men då har vi tagit oss till domartältet. Nej, inte riktigt så är det. Jag har i alla fall hittat några av våra duktiga ungdomsdomare här på plats som vilar upp sig efter de första matcherna. Ni kan ju säga vad ni heter först. Jag heter Amanda. Ja, och? Elinor. Och? Molly. Hur har det gått att döma då, Molly? Bra. Ja. Hur många matcher har du dömt hittills? Två. Okej, mot vilken åldersgrupp? 06-er. Ja. Sköter de sig? Ja. Ja. Ja, hur har det gått för dig då? Det har gått jättebra. Ja. Är det roligt att vara med och döma här på Pilsbo? Ja, det tycker jag. Mm. Vad är det bästa med helgen då? Ja, men att få uppleva allting, att se hur det är att vara domare och så. Ja. Vad är det trixigaste med liksom, domaren? Vad får man tänka på mest tycker du? När man... Att vara tydlig. Ja. Ja. Är det något moment så i matchen som... Ja, men inkast och sånt, de mindre som vi dömer, ja. De kollar inte så mycket på oss, utan vi måste vara väldigt tydliga för att de ska veta vad som ska hända. Ja. Men jag har hört att ni gör ett jättebra jobb. Lycka till i fortsättningen! Ja, tack så mycket!